Varmt välkomna till Uptalk Weekly. Uptalk Weekly är teknisk-naturvetenskapliga fakulteten vid Uppsala universitets satsning på digitala, populärvetenskapliga forskar- och panelsamtal varje tisdag. Mitt namn är Karin Tellenberg. Jag är projektledare vid kansliet för teknik och naturvetenskap och kommer att leda er igenom detta samtal med vår gäst. Uptalk Weekly är en mötesplats där alumner och allmänheten ges möjlighet att få träffa våra forskare och ta del av aktuell grund- och tillämpad forskning. Ni som är med oss live och lyssnar har när som helst möjligheten att ställa era frågor i chatten till vår gäst, så lyfter jag in dem i samtalet. Dagens samtal ska handla om solceller, något som idag inte är en ovanlig syn i samhället. Och rör vi oss en bit utanför stadskärnan så är det många som har solcellspaneler installerade på sina tak. Och allt fler pratar om hur kan vi använda oss av solceller för privat bruk. Till exempel kan vi använda solceller för att ladda vår egen elbil. Men om vi vidgar vår vy och placerar solceller i ett större perspektiv, det vill säga som en del i lösningen att vi i framtiden ska kunna ersätta fossil energi med solceller och annan förnybar energi. Vad krävs då? Vad krävs av forskningen? Och vilka nya samarbeten måste skapas? Och är det bara hög verkningsgrad som är lösningen på frågorna? Det är något av det vi ska samtala om med dagens gäst, Marika Edoff, professor i fasta tillståndets elektronik vid institutionen för materialvetenskap. Varmt välkommen, Marika. Tack för det. Ja, jag tänkte att du kunde börja att prata lite grann om dig själv, vad du forskar om och varför du blev så intresserad av just solceller. Ja, jag heter Marika Edoff och jag är född och uppvuxen i Stockholm. Och när jag hade gått klart gymnasiet och pluggat musik några år så började jag på KTH. På elektrotekniklinjen på KTH, där jag var en av få tjejer. Tyvärr är det ju lite liknande idag, men jag var en av väldigt få tjejer. Men jag trivdes väldigt bra. Och efter några år så började jag fundera på vad ska jag välja för inriktning. Det fanns massa inriktningar och jag valde fysikinriktningen på elektrotekniklinjen. Och då kunde man välja till lite kurser och då läste jag faktiskt en kurs i förnybar energi. Det här var ju liksom i slutet på 80-talet, början på 90-talet. Och det var väldigt kul, tyckte jag. Och en av föreläsarna pratade om solceller. Så sen när jag var dags att börja välja exjobb så såg jag att det fanns ett exjobb som handlade om solceller. Så då valde jag det. Och hamnade då på solcellsexjobbet och gjorde färdigt det. Och sen när jag var klar med det så blev jag tillfrågad om kanske doktorand var något som var något för mig. Och det hade jag ju inte alls tänkt. Men så blev det. Och jag blev fast där. Och disputerade på KTH 1997 blev jag klar med min avhandling. Eller min doktorandutbildning. Och sen 97 då byggdes ju Ångström-laboratoriet klart. Så när jag var klar med min forskarutbildning så var det ganska naturligt att flytta till Uppsala och börja i Uppsala. Och några år innan hade en del av vår verksamhet på KTH även flyttat till Uppsala. Så det var lite grann som att flytta hem och fortsätta. Men samtidigt var det ju en helt ny miljö och en helt annat universitet och annorlunda än KTH. Så det var jättekul att börja här. Och vi fick ju bygga upp ett laboratorium i renrummet på Ångström. Vilket också var väldigt spännande att bygga från början. Och jag forskar då på solceller och på solcellsteknik och en teknik som kallas för tunnfilmssolceller. Så det är det som är vårt forskningsområde. Så ja, det var väl lite kort. Ja. Precis. Och jag tänkte att du kunde börja med att berätta lite grann om vad en solcell är och vad är det här med just verkningsgrad? Ja, och då kan man ju berätta på väldigt många olika nivåer om vad en solcell är. Men om man ska berätta på den enklaste nivån först så är solcell en elektronisk komponent som omvandlar ljus till elenergi direkt och utan rörliga delar. Ju mer ljus som faller in mot en solcell, desto mer elektrisk effekt får man ut ur solcellen.
Och så kan man säga att en solcell ger ungefär en halv volt. En halv volt är ganska lite spänning, så man kan inte ha så mycket roligt med en halv volt. Så därför seriekopplar man, precis som man gör med batterier som man seriekopplar för att få en högre spänning, så seriekopplar man solceller till en solcellsmodul. Då blir det mer praktiskt att hantera strömmen. För en modul har då låg ström men hög spänning, och då blir det lättare att koppla in den. Och ofta jobbar man med multiplar av 12, 48 eller 72 solceller. Och det är därför solcellsmodulerna ser ut som de gör. De ser ut som en massa plattor som sitter ihop ofta när man tittar på en solcellsmodul av de som monteras på tak. Så det är väl ungefär lite grann kort då om hur solcellerna fungerar. Och så brukar man prata om verkningsgrad. Och verkningsgrad innebär ju hur stor del av solljuset som omvandlas till elektrisk energi. Och mycket av forskningen handlar ju faktiskt om det, att få så bra verkningsgrad som möjligt. Vi tävlar till och med varandra och tar världsrekord i verkningsgrad, och det publiceras varannan månad ungefär världsrekorden, nuvarande världsrekorden i olika tekniker. Så, och det är ett sätt för verkningsgraden är ju, man kan inte tävla i högsta spänning eller högsta ström, utan just det här med att tävla i verkningsgrad är ett ganska bra mått. Men om man tittar på vad forskningen handlar om, så är ju en del är ju det här med hög verkningsgrad, och det andra är ju att de ska vara långtidsstabila, att de ska hålla i väldigt många år. För om man sätter upp solceller på sitt hus, då vill man ju att solcellerna ska ge el under många år, och de säljs ju idag med 25 års garanti, så att det handlar om de båda sakerna tillsammans måste vara bra. Så det här med forskning är ju viktigt för verkningsgrad, och om man ser på de allra bästa solcellsmodulerna idag som säljs har ungefär 22% verkningsgrad. Och det innebär då att de omvandlar mer än en femtedel av solljuset till el. Och det är ju en fantastisk utveckling om man tittar på hur det såg ut för 10-15 år sedan. Så nästan en fördubbling av verkningsgraden. Så det är, därför är det viktigt med verkningsgrad, för att man ska få ut så mycket sol, så mycket el som möjligt från solljuset. Och vad tror man då? Vad säger man om? Hur hög verkningsgrad kan man tänka sig? Så här, ja, nej, men det är nog hit. Kan man komma till 90, 80? Nej, inte med våran sol. Det är det som är så speciellt. För vi bor ju i ett solsystem där vi har en sol. Det är den vi har att jobba med. Och solen skickar ju ut ljus av väldigt många våglängder. Och solcellerna är egentligen specialiserade bara på en våglängd. Så att de absorberar ganska stor andel av solljuset, de solceller vi har på marknaden. Både det synliga ljuset och även det infraröda ljuset. Men de kan inte absorbera allt solljus. Och av det solljus som de faktiskt absorberar, så gör de om en del av energin till värme istället för el. Och det, så blir det bara om man har en solcell som är specialiserad på en våglängd. Så den nyaste forskningen som kanske kan öka möjligheten att komma ännu högre verkningsgrad, att göra en så kallad tekniksprång, är att kombinera solceller med varandra. Så man har en solcell som är specialiserad på blått ljus, och den lägger man ovanpå en solcell som är specialiserad på infrarött ljus. Och då kommer man in i helt andra möjligheter för att öka verkningsgraden mycket mera. Så det är någonting som vi forskar väldigt mycket på idag, just att göra de här toppcellerna för en tandemstruktur där vi kan kombinera med den dominerade kiseltekniken som man ser mycket idag. Jag tänker, den här värmen som blir överskottsvärme, kan man nyttja den på något sätt i andra sammanhang? Ja, det kan man ju. Men man kan ju tänka sig att man kombinerar solceller och gör både el och värme till exempel. Men solcellerna vill vara så kalla som möjligt. Och värme vill man ju ha så varm som är, varmvatten vill man ju ha så varmt som möjligt. Så kombinationen är inte så bra. Men så att ju kallare solceller, desto gladare solceller och desto mer el får man från solcellerna. Så därför är det viktigt att kyla solcellerna så mycket som möjligt när man har monterat dem på ett hus. Så det är inte alls så bra faktiskt att de blir varma. Så idealiska förhållanden för en solcell kan ju vara Sverige i mars, när man har en riktigt sån här fin kall vinterdag med mycket sol. Då trivs solcellerna och ger jättemycket el.
I öknen där har man ju mycket sol, men där är det varmt. Så att man har ju, det är bra att man har mycket sol, men samtidigt är det ju inte så bra att de blir varma. Så det är extra viktigt då att kyla dem där, eller se till att vinden kommer åt och kyla dem. Jag har fått en fråga här från Stefan gällande just detta. Kan man vattenkyla solcellerna och använda det uppvärmda vattnet i värmeväxlare? Ja, det kan man göra. Men det blir ganska dyrt. Och det finns väldigt bra solvärmepaneler som man kan använda för att göra just värme. Alltså vanliga solvärmepaneler. Och de är väldigt effektiva. Så de har nästan 30% verkningsgrad. Så jag skulle istället sätta lite snygga solvärmepaneler bredvid mina välkylda solelpaneler. Och sen så utnyttjar man det bästa av de två världarna istället för att kombinera dem. Nu har vi pratat en hel del liksom om solceller på tak och berört lite grann det här att privatbruk. Men hur ser solceller ut när man använder dem i större skala? Var ligger liksom forskningen där? Hur tänker man? Var placerar man? Ja, det är ju jättespännande och det är ju fantastiskt spännande i Sverige idag. Där utvecklingen av framförallt större kraftverk börjar ta ordentlig fart. Vi har inte haft så mycket solceller i Sverige. Ungefär 0,3% av vår el i Sverige kommer från solceller. Och tittar man på ett genomsnitt för världen så är ungefär 3% av elen från solceller. Om man tittar på genomsnittet i världen. Så vi är fortfarande i början av vår utveckling. Men den utvecklingen som vi nu börjar se är att man bygger stora solelkraftverk. Det finns ganska gott om sådana runt om i världen, men det har inte varit så vanligt i Sverige. Så nu börjar vi se stora solelkraftverk byggas även i Sverige. Därför att solelen börjar bli så billig, solpanelerna börjar bli så billiga, så att det är lönsamt faktiskt även i Sverige att bygga stora kraftverk. Och då får man hålla tungan lite grann rätt i mun, så att vi inte bygger dem på fel ställe. Man brukar prata om någonting som man kallar för energi och mat, konkurrens mellan energi och mat. Och någonting som vi ser är att det finns ett tryck på att sätta upp solcellsparker på jordbruksmark. Och då måste man fråga sig, är det här vettigt? Ska vi göra det här? Och de problemen måste vi ta, eller de frågeställningarna måste vi ta i ganska snart innan vi har byggt in oss i någonting. Så det är väl någonting som vi ser i alla fall. Att just det här med stora solcellsparker kommer stort i Sverige nu. Inte bara på hus utan även stora solcellsparker. Du planerar ju, eller ni, att starta ett kompetenscentrum för nationell solcellsforskning. Kan du berätta lite grann om vad det är och vad syftet med det här kompetenscentret är om det blir av? Ja, nu har vi ju sökt så att vi vet ju inte om vi får det än, men bara diskussionerna har varit fantastiskt spännande. Och det handlar just om det här att ta tag i möjliga problem på ett väldigt tidigt stadium och prata med folk och organisationer och andra akademiska parter om att ta tag i problemen tidigt helt enkelt. Och det är Energimyndigheten som har gjort den här utlysningen om kompetenscentra just för energi. Och då satte vi ihop ett konsortium som består av dels akademiska parter och dels ganska många organisationer och företag också. Och det syftet är att utbilda doktorander, att göra en så kallad forskarskola och som ska titta på olika typer av frågeställningar. Och en frågeställning är just det här med, kan man kombinera solceller med jordbruk på samma mark? Alltså kan vi få ut både växtlighet och el samtidigt? Och vad krävs då av solcellspanelerna? Och vilken typ av växter passar bra att kombinera med elproduktion? Och där har vi med SLU som en intressant part som är ju duktiga på växtlighet och vi är duktiga på solceller. Så det är ett exempel. En annat exempel är om man ska bygga stora hus och sätter stora solcellspaneler på huset. Hur påverkas byggnadens inneklimat av att det är solceller på huset? Och hur påverkas människorna som bor i byggnader av att det är solceller på huset?
Så det här är ganska tvärvetenskapliga frågeställningar, och för att man ska kunna lösa dem så krävs det att vi pratar med varandra över olika gränser, olika disciplingränser och även ja, mellan olika typer av organisationer, regioner och även ja, företag. Då. De företag som installerar stora mängder solceller är ju också väldigt intresserade av vad man är med på det här tåget. Tittar ni internationellt också eller håller ni er nationellt? Det är många av våra parter, eller flera stycken av dem, har ju även verksamhet utomlands. Och sen finns det ju många möjligheter inom EU i det nya Horisont Europa-programmet att söka medel. Och det är ju ett av målen med de här projekten också, att vi parallellt också ska söka europeisk finansiering. Vi har en fråga till här från Stefan. En finess som jag ser med solkraft är att man har energiproduktion fördelad över landet och inte som idag med några få vattenkraftverk och kärnkraftverk. Hur är det med den planeringen på ett samhällsplaneringsplan? Ja, och det man kan göra då, och därför det som gör att våra regioner är intresserade av att vara med, är någonting som man brukar kalla solbruksplaner. Mm. Solbruksplaner innebär att man i förväg sätter sig ner och tittar på var någonstans är det vettigt att sätta solceller. Var någonstans finns det bra solförhållanden och inte en massa skuggor. Och det kan man ju göra i ordning, den typen av solbruksplaner. Så att om jag bor i ett hus så kan jag gå in i solbruksplanen och så kan jag titta, är mitt hus lämpligt att sätta solceller på taket? Och då är det grönmarkerat och då ser det jättebra ut och så gör jag det. Så det där är ett sätt. Och också när man planerar större anläggningar, att man säger att ja, men den här typen av mark, det här området passar väldigt bra att sätta en solcellspark på. Och då kan man snabba upp processen för att fixa bygglov eller andra typer av tillstånd. Och det är inte bara det här med jordbruk är en sak, men det är också hur bra elnätet är utbyggt. För att om man gör ett kraftverk måste man ju också se till att man kan ta hand om elen därifrån och transportera bort elen därifrån. Så det är en annan aspekt. Så visst är det bra att solcellerna är utspridda över landet, men om man har en väldigt hög koncentration av solceller där elnätet är svagt, så kan det bli lokala problem med att man får liksom för mycket el i en liten by, vilket kan vara problem. Alla lamporna, glödlamporna går sönder och sådär. Så att man måste vara lite noga med det också. Och där kan det också hjälpa att ha den här typen av solbruksplaner. Och det finns duktiga forskare på Uppsala universitet som jobbar just med de här frågorna i samarbete med regioner och kommuner. Jag har en fråga här från Erik. Spännande med ansökan. När får ni svar? Och kan du ge exempel på vilken typ av näringsliv som deltar i kompetenscentret? Ja, jag ska, ja, december säger de. Vi ska få veta. Så det hoppas jag att det blir positivt då. Och vilka typer av näringsliv? Ja, det är jättemånga olika. Så det är elbolag. Flera stycken elbolag är med. Det är förstås solcellsinstallatörer. Det är företag som är utvecklingsbolag som gör solcellsteknik, som arbetar med solcellsteknik och angränsande teknik, alltså elektronik som hör till solcellsparker är också med. Och sen så är det också regioner och kommuner då som också är med. En intressant partner tycker jag är Svenska kyrkan. Svenska kyrkan är en av de största fastighets- och även landägarna i Sverige. Och de har jättemycket mark som de arrenderar ut. Och de ser ett ökat tryck just på sin jordbruksmark, att folk vill sätta upp stora solcellsparker där. Och de vet inte om de ska säga ja eller nej till det. Så de är intresserade av att titta på den typen av konsekvensbeskrivning för det. Så att det är också ett exempel på en intressant partner. Sen har vi med oss byggbolag, alltså som bygger fastigheter. Fastighetsbolag är också med som är intresserade av det här. Så många olika typer av företag. Mm. Vi har en fråga här från Lasse. Vilket klimatavtryck gör tillverkningen av solceller? Jättebra fråga som vi förstås också ska titta på. Så vi har en livscykelanalys del i det här planerade centrumet också.
Och tittar man på var någonstans idag som solceller tillverkas och framförallt kiselmaterialet tillverkas, så ser man att det är i Kina. Kina har tagit över nästan helt en väldigt stor del av solcellstillverkningen. Och i Kina så bränner man kol. Så att solcellerna idag har ett kolavtryck. Så därför måste man titta på, i ett livscykelanalysperspektiv, så tittar man då på hur mycket kol går ut vid tillverkningen och hur många år får de producera el och hur mycket el ger de per kvadratmeter. Så här kommer verkningsgraden in igen och långtidsstabiliteten. Och då ser man hur stor är någonting som man kallar för energiåterbetalningstid. Hur lång tid tar det för solcellerna att producera den mängd el som det gick åt att tillverka dem? Och då tittar man på kiselsolceller, så är ungefär den tiden ungefär 2 år. Men de har ju en garanti att funka i 25 år. Så att de går ju med vinst i 23 år. Så därför så är klimatavtrycket jämfört med andra typer av elproduktion bra ändå. Så även med hänsyn tagen till transporter och så bär det sig att sätta upp solceller. Men det är ännu bättre om man tar norska solceller som är gjorda av vattenkraft, såklart. Så att vi hoppas ju också att den norska industrin ska komma på banan igen och börja producera. Och att man efterfrågar solceller med ett bättre klimatavtryck. För konsumentkraften är ju stor. Så att om vi börjar köpa norskt istället för kinesiskt, så kan vi faktiskt bli ännu bättre. Och solcellerna kan ha ännu lägre klimatavtryck. Varför gör vi inte det nu? Därför att vi tittar på priset. Och också, är de tillräckligt bra? Ja, det är väl kanske en etisk fråga. Och norsk solcellsindustri är inte speciellt stor, så de skulle inte räcka speciellt långt heller. Så vi måste, ja, som det ser ut idag så köper vi från Kina. Och det är helt okej, men det skulle kunna bli ännu bättre. Per frågar här, finns det svenska solceller som tillverkas med grön el? Det har ju lite samband med det du pratar om nu. Jag tänker, i mindre skala eller? Ja, det finns i mindre skala, och det är ett företag i Järfälla som heter Midsummer som tillverkar svenska solceller för svenskt bruk. Och de använder just den här tunnfilmstekniken som vi forskar på Uppsala universitet. Så absolut, det finns idag, men som sagt inte i så stor skala. Vi har en fråga här från Stefan. Hur påverkar solcellerna den biologiska mångfalden? Ja, det är det vi ska titta på när vi kombinerar dem på åkermark då. Så vi får väl se. Det beror lite på vilken typ av mark man placerar dem på. Så att jag kan inte svara på det idag. Det är ju någonting som vi behöver forska på. Och det beror nog lite på hur man monterar dem. Sitter de på hus så spelar de ju inte så stor roll. Möjligen så påverkar de den viljan att hugga ner träd framför huset, vilket kanske inte är alltid så bra, men så att de inte skuggas. Men, ja. Vi har en fråga från Filip. Vilka möjliga lösningar finns det för solceller att hjälpa till med frekvensreglering? Ja, alltså de hjälper ju inte till med frekvensreglering. Däremot så får man ju titta på framtidens elnät, och det är också en del av det här kompetenscentrumet. Och man kan ju säga att de kanske hjälper till med frekvensregleringen därför just att man sprider ut solcellerna över Sverige istället för att transportera el långa sträckor. Så på det viset kan de ju hjälpa till med att göra elnätet mer stabilt. Men annars så tror jag nog att kombinationen av solceller med batterier är ju någonting som vi kommer att se mer av i framtiden. Och just det här med batteriteknikens utveckling är ju också någonting som vi förstås tittar väldigt noga på. Så att man får ett stabilt elnät även med en hög andel intermittent kraft. Sen funkar sol och vind ganska bra. De är ganska bra kompisar. Så har man mycket vind så kan man också ha mera sol. Därför att de jobbar bra. Det blåser mycket på vintern, det är mindre sol. Och det blåser mindre på sommaren och mycket sol. Så de funkar bra. Vi har en fråga här från Erik. SIGS, Tandem MTRL, bygger väl på alternativa material, inte kisel. Är de miljökritiska material?
Det finns ju alltid miljöaspekter på allting. Även i kiselsolceller, de innehåller ju inte bara kisel, utan de innehåller ju idag ganska stora mängder silver. Och det är ju dyrt. Det är en ganska stor del av kiselsolcellskostnaden är faktiskt kostnaden för silver. Så även om man säger kisel är jättevanligt, så måste de också titta på alternativa material. SIGS innehåller indium och gallium och även selen som utgör en viss kostnad. Men det är ungefär lika vanligt som silver. Så att vi ser inte idag att det finns någon begränsning för oss att använda indium och gallium i våra solceller. Det kommer att bli en kostnad om man gör jättemycket, men vi ser inte att det är ett stort problem i den närmaste tiden i alla fall. Om vi tar den här frågan om att solceller ska kunna ersätta fossil energi. Hur ser framtiden ut? Kommer vi i Sverige att helt så här, ja, vi behöver inte fossil energi för att vi har solceller och andra förnybara energikällor? Mm. Och då ska vi börja med att titta på elproduktionen i Sverige idag. För den är i princip fossilfri, inte riktigt, men nu har de ju kört Karlshamnsverket ett tag, vilket är helt obegripligt för mig. Men, och Karlshamnsverket? Den körs för att producera el och med fossil, den har körts med fossila bränslen, vilket är helt obegripligt. Det finns ju förnybara bränslen man kan elda med, men de har kört den med fossil. För bara för att elpriset i Europa varit högt och att det varit lönsamt, tror jag i alla fall, att köra det. Men i princip så har vi en fossilfri elproduktion i Sverige. Så att vi behöver inte byta ut någon fossil som det ser ut nu då, till förnybar energi idag. Men däremot så har vi ju tagit beslut om att vi inte ska ha så mycket kärnkraft i framtiden. Så vi behöver ju bygga ut elproduktionen i Sverige för att behålla en fossilfri elproduktion. Och då behöver vi både mera vindkraft, mera solkraft. Vi behöver bli duktigare på att utnyttja våran vattenkraft. Och vi behöver ha en del lagring. Kanske inte så mycket långtidslagring. För man kan inte ha batterier för att spara el långa tider. Men för att göra elnätet mer stabilt kan man behöva ha lite lagring också. Så vi kan inte försörja Sverige på bara sol. Det är inte vettigt. Vi kan inte försörja Sverige på bara vind, det tror jag inte heller är vettigt, utan vi behöver även i fortsättningen ha en kombination av olika kraftslag där vind och vattenkraft och solkraft och en del biobränsle baserad kondenskraft kan också vara en del av det, tror jag i alla fall. Så ja, men vi kan ju också fundera på, för vi kommer ju också ha mera transporter som är el. Elbilar och sånt. Så det kommer ju också att göra att vi behöver mer el. Vi har en fråga här från Christian. Hur ser möjligheten med lagring av solenergi i vätgas ut? Ja, och där får man prata verkningsgrad igen. Därför att man förlorar ju lite energi i varje omvandlingssteg. Så man kan göra om solel eller vindel eller vilken el man än vill till vätgas idag. Så den tekniken finns. Men eftersom man förlorar lite energi i varje steg så är det frågan om vad som är bäst nu och vad som kommer att bli bäst i framtiden. Men bra elektrolys och att göra solbränslen, kanske inte bara vätgas utan även andra energibärare som man kan köra flygplan på eller köra bilar på långt utanför elnätet, sånt kan också vara alternativ. Så den möjligheten finns. Nu börjar vi närma oss slutet och jag tänkte att du kunde få svara på en sista fråga. Vad är de största möjligheterna för Sverige när det gäller just användandet av solceller? Vad är det vi inte får missa att ta tillvara på? Jag tycker inte vi ska missa att ta tillvara på de hus som finns som fortfarande inte har solceller på sig. Att inkludera solceller i samhällsplaneringen. Där kan vi göra mer idag tycker jag. Redan när man planerar en stadsdel kan man tänka, ja men okej, var ska vi ha solcellerna och hur ska vi sätta husen så att de får så bra möjligheter som möjligt att producera sin egen el. Där tycker jag att vi kan bli ännu vassare. Jättebra. Stort tack Marika för att du var med oss idag och stort tack till alla er som har ställt så intressanta frågor till Marika. Jätteroligt. Nästa vecka så möter vi Thomas Sjön.
Beijer professor i artificiell intelligens och vetenskaplig ledare för det femåriga projektet AI for Research i ett samtal om just AI. Hur smarta är maskinerna och när ska vi släppa loss tekniken att skapa bortom det vi människor kan göra? Stort tack för idag och varmt välkomna åter nästa vecka.